För mig är papper ett sätt att nå ut genom det digitala mediebruset och faktiskt nå fram till mottagaren. Lessebo Handpappersbruk är ett väldigt gammalt bolag. Vi började producera handgjort papper år 1719. Så att det är snart 300 år och kunskapen sitter här i Lessebo. Man är fantastiskt duktig på papperstillverkning. Och vi är det enda handpappersbruket som finns kvar i Norden med kommersiellt bruk där det är de gamla maskinerna. Vi kan plocka in ordrar, vi gör nya vattenmärken, vi plockar in nya kunder på ett sådant sätt. Jag fick en nys om det här bolaget och blev väldigt, väldigt intresserad. Jag kommer själv från Göteborg så jag har inte kopplingen till Småland och hade inte heller kopplingen till papper då. Men tyckte att företaget och framförallt produkten är väldigt, väldigt intressant och såg stora möjligheter. Det som gör oss unika är att vi kan producera ett handgjort papper, helt kundunikt. Får vi ett universitet som vill ha sina examensbevis så får vi först deras logotyp. Därefter gör vi ett vattenmärke utifrån logotypen som sys på formen och därefter börjar produktionen av det här specifika pappret. Och kunden i fråga kan vara med och avgöra layouten, gramvikt, färgnyanser och så vidare. Sedan producerar vi det här kundunika vattenmärket och produktionen och ja, går igenom alla processer. Vi formar det, vi pressar det, vi torkar det, vi glättar pappret och därefter sorteras det för att levereras till kund. Sen jag tog över företaget, jag hade ju en skarp idé själv om att vi hade en bra framtid och att vi ligger rätt i tiden. Och vi har en väldigt, väldigt positiv utveckling sedan jag tog över. Och det ligger ju mer i tiden det här med att det är svenskt, det finns hantverk och att det finns en genuin historik. Alltså vi är ju ett levande kulturarv. Vi vill inte vara ett museum som visar vad man gjorde förr. Vi vill visa att det här gjorde man förr och det är högaktuellt att även använda och bruka idag. Framtiden ser vi väldigt positivt på. Vi har vidgat våra vyer, vi har fler användningsområden, fler branscher som vi attraherar med det handgjorda pappret. Så vi ser väldigt positivt på framtiden.